Ja, då har det kommit in en liten annorlunda uppgift till den här verkstaden. Det är det här som vi ska fixa med. Jo, men det vi ska göra, det är här borta. Kunden vill ha en så här, stoppbar tailpiece istället för den här. Så där ska vi fixa med. Jag har köpt in Goto, eller Goto kanske man uttalar det. Ja, typ den där ska vi göra. Det som är det svåra är väl just att dra de här, borra de här hålen som krävs för att få i de här bultarna. Ja, så det mest kritiska är ju att mäta ut så att borrhålen hamnar rätt. Men innan man ens gör det så ska man ju kolla att man har en mittstock. Och då har den här gitarren. Den är faktiskt bredare än mittstocken på en Gibson ES 335. Hagström från 1967 till exempel, de har ju inte mittstock utan de är helt hollow body. Metoden jag använde för att märka ut vart bultarna skulle vara var bland annat genom att kolla på bilder, men framförallt att mäta på min egen ES. Så smidig jag vid den här operationen. Ja, men där såg jag att stopparen den linar upp ganska bra med de här små inflikarna på F-hålen. Så jag sätter dem på motsvarande ställe på Hagströmmen. Men den märkningen gör ju bara att jag hamnar rätt i djupet, alltså hur långt fram eller långt bak den ska vara. För att hamna rätt i sidled så tar jag den faktiska stopparen och linar upp den med strängarna så att de går precis där hålen i stopparen är. Och svårare än så behövde det inte vara. Jag markerar vart jag skulle borra med spetsen på ett träborr. Och efter det så mätte jag med ett skjutmått för att se om den här okulära bestämningen av stallet vart bra. Och det blev det, men det är alltid bra att dubbelkolla. Ja, då ska vi kolla om det är jord, vad som är jordat här. Här har vi ingången. Ja, där har vi. Den har jord i alla fall. Men inte den. Så det är jordat här. Det innebär att den här är inte jordad. Det innebär att vi inte ska jorda den här tailpiecen som sitter här sen. Och jag har sett flera som gör det. Och jag tycker det verkar, jag undrar om de verkligen har kollat så det inte redan ligger jord på den här då. Jag har hört att det bästa är att bara ha en jordpunkt som alla, som all jord går sen. Så man hoppar vidare så här, från pott till pott till pott. Och inte dra varenda pott tillsammans. Men ja, vi behöver i alla fall inte bekymra oss med att sätta jord i den här som jag sett att flera gör. För den kommer få jord av strängarna sen så att det är bra. Ja, men då har jag mätt lite fram och tillbaka och ja, det var inte mycket att visa. Det är jag som står och mäter och andas tungt. Men jag har kollat av att det är samma avstånd härifrån och därifrån och därifrån och därifrån. Jag tog ju jag satte den här, det såg ni säkert nyss, men för mig har det gått några dagar. Jag satte den ju sådär när strängarna var på och tog det med på ögat. Det verkar vara så man flera gör med gott resultat. Men jag ville bara dubbelkolla. Så tänkte jag för att ha en liten guide så jag ser så det blir rakt. Jag hade en gängstång som passade där i. Så står den så borrar jag sådär rakt. Då kan jag stämma in att borret är likadant som den. Ligger i linje. Ser ut på det här hållet. Ser också bra ut. Sådär rakt. Vi har djupet och vi gick inte rakt igenom, så det var bra första hål. Då går vi vidare till nästa. One down, one to go. Då gör jag som så här att jag sätter i den där igen så jag vet vilken som satt vart. Så, sen ska vi ha våran sån här. Vi ser att det blir åt någorlunda rätt håll. We'll be right back.
det är en tight fit i alla fall. För att inte lacken ska ta skada. Eller skadas. Så filar jag. Slipar jag ner den lite. På kanterna så här. De flesta jag sett, de limmar inte det här. Och det här kan nog vara ganska vettigt. Det är om det... Jag har sett de som limmar i dem, men då är det för att det har skett en skada kring de här, att de har fått en smäll och sådär. Och sen så har de gjort om hålen och då har de limmat, men det kanske, det kan jag förstå på ett annat sätt. Men det här, det ska bara vara att slå i dem. Jag tar lite lim runt kanten här. För att försegla lite grann så att det får lite skydd. Så får det agera lite lack. De skyddar. Och sen så den här ner här då. Och så någonting att slå med. Knacka med. Den här jag slår i band med. Emellanåt kanske funkar. Man vill ju inte att det spricker nu. Där. Nu åkte den ner. Svinbra. Sätt den rätt håll. Sådär någonting. Ja, men det känns bra. Testa det här. Det är spännande att se om det passar. Jag sätter dit den. Nej, det funkar inte. Ja, så där då. Där åkte den på. Ja, men det ser bra ut. Inget som gör att jag tycker det ser konstigt snett ut eller konstigt rakt heller. Ja, men det ser bra. Jag var inte in i kameran vettigt. Så där någonting. Får det vara. Ska vi, egentligen är det ingenting som behöver torka här, så vi kan hämta strängar direkt och dra på. Jaha, då är den klar, den har strängar på. Då ska vi göra en bra setup på den här då. Kan vi kolla med att kolla stränghöjden. Den ser ut att vara hög. Det är runt 2,75. I stränghöjd, det är lite högt. Den är på 1,75. Ta ner den lite kanske. Kanske runt 2,25. Kan vara bra. Där någonstans. Lite hårdare. Ja, men sådär, vi tar det här. Nu kan man gå upp lite grann eller ner lite grann. Beroende på hur kunden spelar, för han hämtar ut den nämligen. Så att det är sånt där som går snabbt att ställa in då. Ja, vi tar det där. Då ska vi intonera den då. Och den lät lite sur på A och D-strängen. Ja, och intoneringen här var lite problematisk, kan man väl säga. Ja, men av någon anledning så sätter Hagström sina tunematicstall rakt. Och det gör att strängen blir inte så lång som den behöver bli. För den tjocka E-strängen där upp till så behöver tunematicstallet där vara lite bakåt, vinklat mot stoppbaren. Lite grann. Men det är inte här, utan det är helt rakt. Så även om jag nollar dem helt i botten så blir det ändå inte riktigt helt perfekt i intoneringen. Men man kan ju kompensera det genom att stämma lite annorlunda och genom att man lyssnar mer när man spelar. Och det var ingenting kunden upplevde som ett problem heller. Men jag vill bara säga att de här är svåra att intonera helt perfekt, men det går fortfarande att få dem till helt fungerande instrument. Ja, men då var den klar. Då sitter allting på som det ska och det verkar funka i största allmänhet.
har vi översta halsmick. Mittenmick. Fint. Då har vi lite inspelade saker som vi ska jämföra med. Jag måste bara lyssna på hur det här var så jag spelar samma sak. Så där då. Det får vara allt för det här. Ja, det var kul experiment, eller det var kul att få prova på det där. Tack för titeln.